Redan under första dagen i spring stötte Christer och Lisbeth på sitt första stora hinder. Jag kan inte ens ringa för att det plingar så mycket i våran telefon. Gå in på telefonen. Nej! Christer och tekniken. Ingen hör mig. Christer, lugna dig. Du har tryckt på den där blåa knappen. Så... Nej, det har mig högt. Jaha, nu. Tänk att han inte kan lyssna på sin mamma. Och efter det stötte de på ytterligare ett problem. Hans. Jagarna är vid oss. Nej, men alltså, vet du vad? Vi skippar dem. Gör bara som jag säger. Christer trodde helt plötsligt att alla var jagare. Den där tjejen där borta, hon har följt oss hela tiden. Vem? Hon där. Jag har sett henne flera gånger. Idag? Ja, ja, hon är med på den andra sidan. Och så var det ju det här med stressen. Kom här nu. Där är de. Ja, men du, Christer, de är här. Christer, kom och ta ett kort på oss. Ta ett kort på oss. Det positiva var ju att uppdragen oftast löstes med ett jävlans tempo. Hej, Christer. Aj, aj, mina ben. Nu. Yes! Yes! Och att ge upp finns inte i Christer och Lisbeths värld. Jag är verkligen rädd. Aj, jävla sjuka, sjuka snart det här. Den är mitt. Kom igen. Tänk om mina naglar hade gått. Ja, men det är skit i naglarna. Ja! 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 We are all the winners. We are all the best. Att vi får vara tillsammans, det betyder mest.